Ska vi ställa dig upp? Inte? Ska vi ställa dig upp, älskling? Alice? Ska vi ställa dig upp? Ska vi säga ja? Kom. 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 Ska vi ställa upp? Whoopsie. Ska vi gå här? Titta här. Titta. Ska vi klättra upp för trapporna? Åh, det är jätteroligt, eller hur? Hej då! Hej då! Ska vi vinka? Upp för trapporna. Hej då! Är du söt, älskling? Alice! Ska du klättra upp för trapporna då? Kom då! Ska du visa vad duktig du är, älskling? Duktig tjej, är du duktig? Är du nästan uppe? Ska vi göra mera då? Okej. Upp för trapporna, älskling. Kom igen. Hej! Vad är det som händer nu? Oj, vad mycket grejer det händer där nere. Oj. Upp då. Kom. Kom. Inte? Hej. Ska vi pussas?